Challenge of the day. Bird's eye challenge. Nummer 2 här. Vi har både en grön variant och en röd. Vad vi ska göra här är Att äta dem båda, helt enkelt. samtidigt. Ja. Så att det ska bli en intressant challenge detta faktiskt. Vi har sett fram emot det. Och för er. Okej, George, är du redo? Ja. Skål. Ska vi äta dem samtidigt eller? Båda två samtidigt. Skål. Mm. Alltså det här är ju definitivt mycket starkare än såserna. Ja. Munnen saliverar redan, så det är så himla mycket saliv just nu. Så. Mjölk. Tack. Din mors. Eller någon som vill ha vatten, han fick det. Oh shit. Alltså, din näsa. Oh shit. Tre minuter har gått. Fucking hell. Jaha, gjorde vi en challenge? Har 5 minuter? Jag visste inte ens. Där var det. Shit. Vad gör du? Jag är borta. Oh shit. Oh fucking hell. Det där hjälpte inte alls. Donasen hjälper inte. Okej. Nu känns det lite bättre igen. Oh fucking hell. Det blir värre. Fuck. Det blir värre igen. Oh, double side effect. Ah shit. Oh fuck, det här är jobbigt. Ah shit. Ja, hur är det?
Jag får upp samma effekt som den första igen. Okej. Det blir bara värre och värre. Fuck vad det stegrar. 5 minuter in. Low round. Jag pallar inte mer. Testa glass. Okej. Inga tårar. Man nog. Mina ögon är inte ens vattniga. Men min näsa rinner inte så du. Tror du med glasen är varm? Birdseye challenge my ass. Oh fuck! Okej. Låt oss ta bort den här. Fucking hell! Shit. Jag får lite. Fucking medelchili, my ass. Shit. Vad är en stark chili då? Okej. Alltså fan inte nu igen, det kommer igen. Den är så dyr. Men. Jag får inte leverfly, det kommer igen. Vad är det man? Alltså. Sluta till sån här skit när jag dricker man. Jag goes down the wrong pipe man. Birdseye challenge. My ass. Okej, nu har det lugnat ner sig lite. Ja, det har det. Ja, det är bättre. Vi måste tvätta händerna. Lite mer än 7 minuter in. Shit alltså, det känns fortfarande fucking hell. Men det är inte. Alltså de första minuten den var typ inga problem nästan. Ja. Och sen så slog det in direkt. Och jag bara stegrade. Och det här med lilla chillen. Det bara kom. Jag känner det igen. Det kommer hela tiden tillbaka. Mjölk ska hjälpa. Mjölk hjälper. Patatis. Inget som hjälper. Ja, Martin. Fucking hell. Man, citron, det där ska ju hjälpa, men den gör inte det. Det bara svider mer. Jag måste exercisa min mun. Jag har en demon inuti mig. In the name of Jesus Christ, I compel you to leave my body. Shit. Över 9 minuter in. That fucking shit alltså. That burns. Shit. Okej. Shit. Okej. Sluta vara en wuss nu, okej? Det har lugnat ner sig. Här, öppna din mun. Nej, det är lugnt. Öppna din mun, kom igen. Ja, vänta. Det var igen. Vänta. Låt mig göra det. Ja, vänta. Men det kommer kännas bättre, tro mig. Vänta. Okej, kom igen. Hela.
shit. Okej. 10 minuter in ungefär. Åh. Det har nästan gått över helt. Okej. Nu känns det... Jag kommer tillbaka. Säg inte så, säg inte så! Jag tror att jag har en bättre heat resistance än dig. Det är bättre nu faktiskt. Det känns bättre men... Okej. Alltså shit, that one hit us so hard. Fan! Klart du drack 35 glas mjölk. Shit. Shit alltså. Shit. Vad kan vi vinna? Här. Här har vi minst 225 000 Du har Scoville. inte sett Minst. det här, kolla här. Ja, Det finns typ inga fram på mig längre. jag hade 3 frank kvar i varje. Fan. Ät dem. Jag kan inte. Ja. Det där var det... Det där var mer än 225 000 Scoville units. Shit vad den där dödade mig. Okej, nu har det lugnat sig faktiskt. Nu kan vi gå tillbaka till normalt igen. Vad skönt. Ja. Shit, 11... shit, nästan 12 minuter in. Vänta, ta det lugnt. Big man, hallå. Om det här är så här starkt man, plutonium 9 år. Om det är 250 000, vad var det? 250? 125. 125. 225. Tänk 2 miljoner. 225. Så det här, alltså tänk dig 200, alltså det är nästan som att vi åt 10 sådana här för att komma upp till en plutonium 9. Grejen är att vi tog in båda två samtidigt. Vi fick dubbla effekten, alltså inte styrka. Men vad vi fick var... När den ena började stegra och lugna sig började den andra komma igång sen direkt. Förstår du vad som hände? Vi fick dem dubbelt upp. Det var jag inte beredd på. Jag trodde det skulle vara en och samma big smäll. Men det kanske det blir det. Shit alltså, jag är helt svullen här. Ja, Jag kan få lite mjölk. jag tror att jag tar det här bättre än dig dock. Tack. Men det här var inte alls lika surt som vanlig citronsaft. Alltså om du tar en freshly squeezed lemon. Nej, det är så. Vi tackar oss jättemycket för den här gången. Ja. Vi ses nästa gång med något ännu sjukare. Peace out. Peace.